Ja, välkommen, välkommen, välkommen till Fria Akademin. Vi befinner oss i oktober, kommit ända till den 18. Och det var alltså, han ägnar sig åt att packa upp paket idag. Välkommen att se hur vi ska packa upp det här välinslagna paketet. Man undrar vad detta kan vara. Alltså, det står ju faktiskt ingenting på det. Det är verkligen inte en susning vad det kan vara. Kanske är det till och med en bok alltså. Vem kan skicka paket på det här viset? Och öppna det. Det är inte så lätt. Ja, vi är alltså från Fria Akademin. Och nu undrar man naturligtvis, känner du som tittar till Fria Akademi? Friakademi.se, det är alltså en samlingsnamn. Där finns över 300 olika filmer och föredrag, böcker och översättningar. Så allt handlar om att inspirera. Fria Akademin är ju en ideell förening. Vi vägrar tjäna pengar på det här. Vi tillhandahåller sådant material som kan inspirera till meditation, humor och insikt. Awareness. Och du kan också gå direkt på YouTube och titta på kanalen som heter Luca Devadas. Eller Facebook, där heter jag också Luca Devadas. Det är mitt artistnamn. Devadas. Det var det namnet den gode sagoberättaren Osho gav mig 1973. När jag träffade honom i Indien. Det är sådana där möten som har betytt mycket för en pilgrim som när jag var 19 år lyftade till Kathmandu för att studera buddhism. Ja, det var inte alla som gjorde det. De flesta gick ju in i vänsterrörelsen där då. Och studerade marxist-leninism. Jag tyckte det verkade lite stolligt. En illusion byts till en annan. Men hur ska det här paketet öppnas egentligen? Det är ju... Är det ihoptejpat liksom? Det verkar vara väldigt vältejpat. Det verkar ligga i en låda. Man har inte sparat på tejpen här. Nej, verkligen inte. Vi ser om jag kan. Det är just denna eminenta kniv från Mora. Så kallad Mora-kniv. Jag kan ta mig in i paketet. Det gäller ju att ta sig in i paketet utan att skada innehållet. Titta här. Nu banne mig. Visar det sig vara någonting. Oj. Så nu står det här. Det kanske är en dyrgrip. Ja, titta. En Sony MP3-spelare. En MP3-spelare som tar 128 gigabyte. Och dessutom har ett minneskort möjligt att stoppa i där med ytterligare 128 gigabyte. Alltså. Det här är en top of the line-enhet, alltså Sony Walkman. Sony, märket Sony, de kom ju ut med förstärkare och grammofoner. Sen kom de med Sony Walkman. Det var ju kassettbandspelare som man kunde gå omkring med. Så var det CD-spelare, bärbara CD-spelare. Gjorde de många. Nu
började de göra MP3-spelare alltså. Och de här MP3-spelarna, det var alltså top of the line-enheter, va? Titta vilken fin låda. Sony. Ska vi se om jag får med här. Här ligger den och tronar i sitt paket. Den ska naturligtvis laddas med elektrisk ström. Och titta här, jag har fått med lite hörlurar faktiskt. Ja, Sonys hörlurar och sladd. Laddsladden är med. Undrar om... Den här blev inte billig, ska jag tala om. Alltså, ett par sekunder innan tiden hade gått ut var det någon som la in ett högt bud, va? Så att priset hoppade upp från 740-780 kronor till plötsligt så låg priset på 1700. Men då hade Devadas i sin iver att erövra den här prylen lagt in ett högre bud som jag trodde aldrig skulle komma till användning. Jag trodde den skulle stanna runt en tusing max. Nej, det blev så att mitt köp gick igenom på 1730. Oj, oj, oj. Det här var en riktig doning. Den är ju alltså otroligt gedigen. En top of the line-enhet. Den har innehåller naturligtvis också radio. Nu ska vi ta och gå hem. Ja, vi skulle kolla om det fanns något SD-kort i den. Han skickar med det, så är han ju gullig. Det var ju inte nödvändigt naturligtvis. Stod ingenting om det i annonsen. Nej, det har han lämnat till. Den uppgiften är ju egentligen ingenting man kan begära. Men det var en snygg låda han har fått till. Och behållit den lådan alltså. Den här Sony MP3-spelaren heter alltså stort NW, Sony NW, streck, Z. X. Z, X, 100, alltså. Z, X, 100, HN. HN. Du kan ju gå in och söka den information om den här spelaren på internet. Och... får det bekräftat att det är en top-of-the-line-enhet som nördar som jobbar bara med musik. Jag kan ju alltså lägga in i den här kan jag ju lägga in talböcker på SD-kortet till exempel, va? Och jag kan lägga in ett bibliotek med musik, indisk musik till exempel. Harry Hellberg musik och allt möjligt godis som jag har spelat in. Det fanns ju tider då man åkte till Goa. 10 år, 20 år i rad alltså åkte jag till Goa. Och där fick jag vara med om såna saker som live musik på stranden med Ambo och Allsång på stranden. Och det var ju också open mic sessions på Twice in Nature. Och det var fantastiskt alltsammans. Verkligen fantastiskt. Magic Park. Men allt det där är ett minne blott. Men inspelat vart det. Så man kan ju via ljudvågorna, genom ljudupptagningarna,
höra vilken otrolig fin tid det var att resa till Goa. Ända sedan år 2000 fram till pandemin, alltså 20 år i rad var jag där. 10 år hade jag ett hus i Andiona hos Mrs. Lobo, där Kurre bodde, kvarteret på Strandvägen 1, kvarteret Hampan. Det var good times. Men det var ju faktiskt en rolig överraskning att jag fick den här Sony-spelaren i den lådan. Det var inte väntat. Vi tackar för idag. Och nu har vi gjort 3 filmer med upppackningar från Fria Akademi. Den 18 oktober. Och man får väl hoppas att vi ses igen i andra filmer. Jag håller ibland någonting jag kallar för teater, satsangteater, en monolog över Shiva Sutras, över de möjligheter som finns. How, den äldsta skriften i indisk tradition från Advaita Vedanta-traditionen, tidigare än Advaita Vedanta, tidigare än Upanishaderna, så fanns Shiva där i Kailash. Och enligt traditionen gav han sin fru Devi 112 tekniker för att meditera med. Inte för att man behöver någon teknik överhuvudtaget. Men varför inte? För att kunna göra upp eld så behövs det ju en teknik, va? Det var ju få som neandertalare som kunde den tekniken. Cro-Magnon-människorna kunde tydligen göra upp eld. Behövde inte springa och vänta på att åskan skulle slå ner och att det började brinna någonstans och kunna hämta och sen bevara den elden. För att om elden slocknade så gällde det att kunna göra upp eld. Och då fanns det tekniker för det. Man snurrade pinnar. Man använde flinta och stål och så vidare, va? Så småningom. Men för att meditera så finns det också tekniker. Det finns 112 stycken. Där kan man botanisera och finna. Och de pratar jag om när jag håller satsangteater på Luca Devadas satsangteater. Sök dem på YouTube och på Fria Akademins hemsida också. Ja, vi kan väl säga att det var mycket babbel, men en jätterolig spelare som ska fyllas med fantastisk musik, får vi hoppas. Och vi säger tack för idag. Slut för idag. Sköt om er. Be sincere but don't be serious. Och glöm inte andas. Ho ho.